what I'm talking about. Wait! Okay, now. From the beginning. Hit it, boys. Mina bollar! Och det är en ny dag och det är nya möjligheter. What? Pappeli pappin! Jag får aldrig köra min egna bil, men vet du, jag bryr mig faktiskt inte. Tjena, hej läget, nice. Tjena, hej läget, nice. Och du bara rattar ut som en dåre här lite. Vad är grejen? Vad är grejen? Vad är grejen? Vad är grejen? Ingen vet vad grejen är. All right, allihopa, välkommen till en video. Fett kul som mot dun. Där är jag, one, two, one, two. Okej, ska vi helt ärlig så är jag sjuk. Jag har fått så här influensagrejer, även om det heter influensa. Vad heter det jag har egentligen? Lite snorig och jag har ont så här som pingisbollhalsen. Jag tror ingen bryr sig om jag ska vara helt ärlig. Så vi har precis varit på macken. Där, bam, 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 vi hämtade ut ett paket. Många kanske inte bara, men en paket, vad är grejen med det? Och mer än så kommer jag inte säga just nu, men jag säger bara så här: håll utkik fredag den 13 september 18.00, det kommer bli grejer. Tjena, tjena. Let's go in, let's go in. Tjena, tjena. Och vi såg det 10 på den för. Vad trodde du skulle komma hit inte? Väldigt persika, väldigt karre. Vad finns att klaga på? Ingenting. Outside BAP. Vi alla vet vad det är dags för. Samuel ska må lite kaggen idag faktiskt. Är det frukost eller är det lunch? Nej, det är faktiskt lunch nu, helt ärligt. Vetförbörjan finns kvar, så jag beställer in den nu. Och det är många som inte vet det, men vetförbörjan, alltså min egna börjar på BAP. Den har funnits här hela sommaren, sen 10 juni. Har ni vägarna förbi, typ till exempel nu i Sunburst helgen i Stockholm. Början kommer finnas kvar hela helgen och allting. Så ska ni hit, restaurangen ligger på Östermalm. BAP, BAP, Burgers and Pastrami. Kom hit och beställ en V2. Den finns inte på menyn. Om ni frågar dem när de frågar vad ni vill beställa. Säg bara tjena, jag vill ha en V2-burgare. Då vet de exakt vad som händer liksom. Eller ja, vad ni vill ha. Så fråga om den, så kommer ni försöka min burgare. Ska visa en alldeles strax hur den ser ut. Den är 10 av 10. Eller vad säger du? Är den 10 av 10? Den är 10 av 10. 100%. Ja, 100%. Tjena, tjena. Bam. Här har vi en till. Oh, jäkla du. Tjena, tjena. Så vad är på början? Det är lite avokadoröra. Det är tryffelmajonnäs. Det är bacon. Det är ost. Det är 200 gram kött. Så det är två stycken 100 gram kött liksom. Så det är skitnice. Picklad rödlök också. Den kan du ta bort om du vill. Ibland kan det bli lite för mycket med den. Men jag tycker det är gott som fan. Så det är det som är början. Den är 10 av 10. Utan att överdriva, den är extremt god. Allt på BAP är gott, men jag skulle säga att det här är nog den bästa början på BAP. Nu ska vi smälla i oss en liten godbit, tror jag. Eller? Ja, det är klart som fan vi ska. Det går inte att inte gilla det. Den har fel på sina smakrökar och borde kolla upp dem ASAP Rocky. Tjena, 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 tjena. All right, ni trodde kanske att fan, Samuel har käkat en burgare nu, klar för dagen. Men nej, det är jag verkligen inte. Bam, bam, bam. Jag har ju då köpt en grill och det vet ni om. Kanske om ni inte vet om det, då finns en video där jag köper grillen och grejer till burgers. Nice som fan. Idag, damer här, tänkte jag visa er lite jämföra hur en pizza och lite kycklingfilé och lite pasta. Ja, då tänkte jag liksom kolla så här. Om man tänker så här, jag beställer in en kyckling med lite pasta eller jag beställer in en pizza. Jag tränar, jag vill gaina. Vad är bäst liksom? Man kanske tänker, ja men det är pizzan, mycket kals, det är godare och bla bla bla. Jag kan själv tycka att en kycklingfilé med pasta och någon nice sås är 100 gånger godare än en pizza. Med min hand på mitt hjärta, på mitt Zubaya-hjärta, förstår ni? Kolla vad det står. Tjena, tjena. By the way, det är min maskot idag när jag grillar. Han heter Zubaya, riktig konung igen. Tjena, tjena. Så jag tänkte göra det, jag kommer grilla en typ två kycklingfiléer, slänga på den med lite pasta. Sen kommer vi se skillnaden, alltså kalorimässigt, proteinmässigt, fett och så vidare. Vad man får visa när man käkar en pizza jämfört med en kycklingfilé. Kom hit, kom hit, kom hit, kom hit. Vi skruvar på grillen. Vi kör nog bara två brännare idag, för pizzan kommer vi lägga in i ugnen. Kolla här, kolla här, kolla här. Är du beredd? Är du beredd? Ja. Fucking fireball. Bam, bam, bam. Nu kan vi dra igen locket här, exakt sådär. Vi har en kyckling här från Krongrejen här. Smack, smack, de är färdigmarinerade. Skitbra. Vi kommer nog daska på två stycken. Tunna, rätt tunna och bra. Ja, de är tunna och bra. Så vi kommer daska på dem här, vänta, vänta, vänta. Viktigt. Vi kommer daska på två kycklingfiléer på grillen. Koka lite pasta, värma pizzan i ugnen. Göra vår grej. Lite grillskola, dubbel upp. Vänta lite. Mama. Det där, damer och herrar, det betyder att vi nästan är klara för att daska på kycklingen. Kaggen, den skriker lite. Han är hungrig. Vi kör direkt. Jag tänker att vi lägger på den där. Rätt bra ljud, sound effect faktiskt. Vi slänger på en till. Och vi kommer köra lite salt och peppar bara för att. Den har ju en färdig marinering på sig just nu. Men jag känner att man kan aldrig salta och peppra för mycket. Jo, det kan man visst det. Jag gillar salt och peppar, jag tycker det gör en touch av hela. Så vi stänger locket, vi låter den göra sin grej. Passar ni på där inne, den kokar och har sig om en liten stund. Pizzan slänger vi in i ugnen alldeles rakt. Och sen då med det här, då skålar vi. Kanske vi syns när vi har ett resultat där. Fan, alltså, känn här, känn pjäsen. Känn pjäsen. Rustig. Rustig jävel alltså. Tjena, tjena. Fan, kul att vara tillbaka. All right, what's poppin'? Vi har en pirre som är klar. Tjena pizzan, jävligt kul att ha det här. Vi har två kycklingfiléer som är klara. Bam, bam. Vi har lite pasta här som är klart. Theo tog hand om pastan där inne och han hällde i lite smör i pastan. Det var inte mycket alls. Jätte lite. Jag vet inte om det är värt att nämna det. Jag vet inte hur jag ska räkna ut det egentligen, för jag vet inte hur mycket du hällde i. Och jag tänker att nu är maten klar. Vi kommer smälla på två kycklingfiléer på tallriken här. Vi har en där och vi har nummer dos.
där. Och sen så kommer jag lägga på lite pasta. Jag tänker att jag kör halva kastrullen med pasta. Nu har vi en liten halvtaskig sked här att arbeta med. Vi fångar upp halva och kör ungefär 125 gram pasta. Jag är inte jättebra på att räkna pasta, det är många som inte vet hur man gör. Men Theo sa att han tog halva pastapaketet, vilket var 500 gram. Jag kör halva det liksom. Jag vet inte om det här är, jag tror det är mindre än 125 gram. 110 typ. 110 gram pasta, okej. Jag är inte jättebra på att räkna ut gram i pasta och så vidare. Vi kommer köra lite milt idag med bearnaise. Vi kommer inte dundra på jättemycket. Så jag tänker att vi kör en liten klick där. 22 sådana klickar. Sådär. Och då är min fråga så här: vad skulle ni ha valt, ärligt nu? Skulle ni ha valt den här tallriken med en massa protein, skön bea, skön pasta? Eller skulle ni ha valt en pirre? Jag kan säga så här: vi smäller upp kalorierna till pizzan här. Så här mycket kalorier innehåller den här pizzan. I hela den här pizzan. Och normalt sett så brukar man ju käka en hel pizza för sig själv. En sån här. Det gör det lätt kunna göra, inga problem. Och det här innehåller så här mycket kalorier. Och du får i dig mycket mer protein och grejer här. Så det vi ska göra nu är att vi ska göra en grej. Så jag har ett samarbete med Lifesum för er som inte vet det. Och jag använder den här appen daily 100%. Alltså själv, jag är privat om man säger så liksom. Jag tycker det är sjukt bra. Lifesum heter den. Kommer då skanna in streckkoden här. Och då ska vi kika hur mycket allt det innehåller. Den här pastan. Då går vi in på appen då. Kör vi bara streckkoden här lite lätt. Smack it, smack it. Bam, sådär. Då tar vi gram och vi har typ 110 gram, sa vi. Mm. 110 gram pasta. Alltså jag tror det är mindre än 110 gram pasta. Ta 105. Jag tar nästan 100. 100. Jag kör 100. Vi kör på det. 100 gram pasta. Det kan vara mer, det kan vara mindre. Ni som vet lite bättre, ni kan jättegärna skriva. Jag har inte jättebra koll när det gäller gram och så vidare på pasta. Det var inte jag som gjorde pasta nu. Hade jag gjort det så hade jag kanske kunnat ha bättre koll. Skitsamma. Vi lägger till mer mat i den helt enkelt. Kör vi streckkoden på bearnaisesåsen här. Sådär. Och då kör vi matsked. Så vi kör två matskedar. Det är 180 kalorier. Det var det vi tog. Och nu uppe i 539 kals. Och nu ska vi bara hämta kycklingen, för den är där bort. Så den här låg tydligen i soptunnan, men nu har jag plockat upp den igen här. Så här har vi då kycklingfilén, då skannar vi streckkoden här. Bam, all right. Sådär. Hur mycket tog vi? Hur mycket är hela den här? 688 delat på 2. Det blir 344 gram. Så då tar vi 344 gram. Bam, och vi lägger till i dagboken. Då var då middag på 952 kalorier. Och då kan jag säga så här: hur mycket protein tror du hela den här måltiden innehåller? 92 gram protein i det här. Jag tänkte 60 typ. Ja, okej. Okay. Så det här innehåller den här middagen, vilket jag tycker är sjukt bra. Nu ska vi kolla vad pizzan innehåller. Streckkoden har vi där. Nu ska vi se hur mycket innehåller pizzan. 1382 kalorier till er. Det är galet. Det är riktigt galet. Och nu ska vi se. Lite över 400 kalorier mer innehåller den här måltiden. Och du får i dig mindre protein. Ska vi helt ärligt så gick den här rätten snabbare att göra än den här pizzan. Det här är generellt bättre mat. Och då är inte det här värsting bra mat. Nu är det pasta. Fattar med att byta ut det till ris istället. Och haft någon annan sås för istället för den. Det här är ju mycket kalorier i den här såsen. Det är kalorier i pasta. Så fattar med att byta ut det till någon skön ris. Eller vad det nu kan vara. Lite nudlar, ingen aning. Och någon bättre sås. Då har den här måltiden landat på kanske 700 kal någonting istället för 900. Och samma proteinhalt. Vilket är galet nice. Så pizza är gott och så vidare. Jag vet, jag förstår. Man kanske vill grisbulka. Jag käkar pizza fett ofta. Det är nice. Men när det gäller att bygga och så vidare. Det här är vägen att gå. Tro mig, det är bättre mat. 110%. Nu ska vi ta en bild på Instagram. När jag håller upp i båda måltiderna. Och där vi jämför. Har så här staplar och grejer. Där det står typ så här kalorivärde, protein och så vidare. Så in och följ mig på Instagram. Sampo heter det där. Ska ni kolla på bilden där. Så får ni se hur den blir helt enkelt. Så vi ska ta bilden innan maten ser alldeles för tråkigt ut. Så tjena, tjena. Ja, hur smakar den? Kall. Kall, ja, rätt åt dig. Jag får dagligen frågor om, ja men Samuel, hur mycket ska jag äta om dagen om jag vill gå upp i vikt. Eller hur mycket ska jag äta om dagen om jag vill gå ner i vikt och så vidare. Ska jag vara helt ärlig, alltså helt ärligt, så är mitt absolut bästa tips för dig då att använda Lifesum. Det låter kanske lite så här reklamigt och grejer för att jag har samarbetat med dem. Men det, jag har sagt det 1000 gånger innan, jag har använt den här appen långt innan jag körde samarbete med dem. Jag har haft samarbete med dem nu i 2-3 månader tror jag. Och jag har använt den här appen i flera år. Så det här är en riktigt bra app och den utvecklas och blir bara bättre och bättre. Det finns en gratis version på den som är sjukt bra och det finns en premiumversion. Och jag har en länk som ni kan använda så där ni får 30% off på premiumköpet, vilket är sjukt nice. Jag kommer lämna två länkar till Lifesum i beskrivningen, så checka in de länkarna om ni är sugna på att testa appen. Det finns, alltså det är sjukt bra. De har allt möjligt ni kan lägga in där. Scanna och så vidare, det ni käkar. Ni kan lägga er träning, kolla hur mycket kalorier ni bränt under ett pass. Massa grejer. Du kommer skriva in ditt kön, du kommer skriva in din ålder, längd och så vidare. Och sen kommer du skriva, jag vill gå upp 10 kilo. Och då kommer den räkna ut hur mycket kalorier du ska käka.
käka om dagen. Och sen så kommer du bara skriva in alla gånger du käkar och vad du käkar. Så kommer den räkna ut, ja men du får käka 100 kalorier till idag. Du kan käka 500 kalorier till idag. Nu har du gått över ditt kalorigrej liksom. Så det finns massa grejer. Appen är sjukt sjukt bra. Den är simpel och jag diggar den till 110%. Så testa och använd den om du inte redan gjort det. King Kong. All right. Så nu har jag käkat klart och det har gått en liten stund. Och en annan grej, om du undrar varför camen är lite annorlunda jämfört mot vad jag brukar filma med, så är att jag har gått tillbaka till min gamla Lumix-kamera, min GH4 Lumix R. Jag vet inte om den heter så, jag tror den heter så, det står så i alla fall. Grejen är att min Sony-kamera som jag brukar använda, den har gått sönder. Så den är på lagring just nu och det kommer ta typ 3 till 4 veckor, så ungefär en månad, tills jag får tillbaka den, vilket är riktigt onajs. Jag vet inte riktigt vad som har hänt med den, har pajat mic-uttaget, alltså såhär mic-ingången, eller hela ljudet på kameran är trasigt, jättekonstigt, skittråkigt. Så jag kommer köra min här Lumixen nu lite framöver. Sen kommer jag ändra switchen lite från andra cam, som jag kan låna någon annan cam lite då och då, kanske hyra någon kamera, ingen aning. Det var ont gjorde i min axel att hålla såhär, känns. För några dagar sen så var jag och några polare och körde paintball. Jag vet inte om det var paintball, jag tror det var paintball. Jag vet inte vad det heter, vi körde någon såhär CS game mode, sa de att det hette. Det var inte riktigt paintball, man kan köra någon paintball variant, men det var inte det vi körde. Det här var fett oklart. Jag vet inte vad jag snackar om. Skitsamma, vi dog. Vi spelar paintball, heter företaget, hemsidan, stället där det var, riktigt nice. De fixade 2 roliga timmar åt oss och det var riktigt kul. Och det var fett nice verkligen. Så det kommer jag smälla upp här nu. Vi filmade lite med drone, lite GoPro, lite slow motion clips och så vidare. Jag tänker så här, det blir lite nice cinematics. Så nu får se när vi körde lite paintball, säger vi helt enkelt. Lite CSGO in real life, kan man säga så? Jag vet inte, kanske man kan göra, eller inte, ingen aning. Så vi syns i paintballen. Ni kommer ju vara 5 på varje lag hela tiden. En filmar ju, även om man byter av varandra. Färgband får ni dessutom utav mig så att vi ser skillnad på lagen där inne. Annars blir det lite väl jobbigt. Vi spelar till ett lag är helt utskjutet, då har andra laget vunnit. Träff ska vara en färgträff och den ska träffa kroppen direkt från vapnet. Alltså en direktträff. Är det stött, stänk, touch och liknande, då räknas inte de. Sist av allt så har vi en avståndsregel med anledning av att det är så pass bra tryck i de här. Och den har vi satt till 5 meter. Och så, vad som händer nu det är att vi håller på att byta om här och ja, då är det några grejer. Jag är så jävla nervös. Jag fick ju en skitfest. Va? Ja. Hon fick en skyddsväst. Nej. Ja. Vad är det här för diskriminering? Det blir också. Hon var den enda som fick skyddsväst. Men platta fram och bak. Ja, vart är min platta fram och bak? Vapnen stannar kvar där inne, så jacka ur magasinet. Ta med det ut. Sen medan ni står här och väntar så kan ni checka av och ladda och göra det klart. Så får vi lite flow i det hela. Där inne lägger vi pippåsarna på bordet. Vi ska ha en skjuttest innan vi drar igång. Och så ska jag förmedla för er vart ni går någonstans för starter och så vidare. Då kan ni ta upp ett magasin, stoppa i det och så ska böjen gå framåt så att säga. Och så klickar ni bara i den. Bra. Sen har vi en hammare uppe på vapnet hörni. Skulle det haka upp sig och det inte kommer några boll, då drar man i den där. Så det kan alla göra en gång nu som ni gjort det. Vi ska skjuta ett testskott och se så att allting funkar så ni har koll på det. Och då är det bra om man träffar någon av de här 2 tankarna. Sikta väl. Varsågoda. Jag ropar till båda lagen och frågar om ni är redo. Ni svarar ja högt och tydligt. Därefter räknar jag. 3, 2, 1 och på kör går starten. Game over. Fattar alla vad det betyder. Skulle ni av någon anledning skjuta slut alla skotten i alla 4 magasinen under pågående spel, så är ni ute ur matchen. Vi laddar aldrig under pågående spel. Det gör vi bara emellan matcherna.
Jag träffar min högra pungkula. Jag driver inte. All right, så stort tack till spelapaintball.com för att vi fick dra dit, testa på deras paintballbanor, vilket var sjukt nice. Vi spelar på deras utomhusbana i Jordbro, vilket är Stockholms bästa paintballanläggning tydligen, vilket är sjukt nice. Den var riktigt bra faktiskt. Om ni är sugna på att testa på paintball eller om ni har gjort det innan och vill köra igen eller vad det nu kan vara, så rekommenderar jag spelapaintball.com. Jag kommer länka till deras hemsida i beskrivningen. Och nu till det bästa. SampeV2 i kassan för 15% off. Tjena tjena. Nej, men på riktigt, om ni använder rabattkoden SampeV2 så får ni 15% när ni ska boka ett spel där hos dem, vilket är sjukt nice. Så skriv in den koden om ni är sugna på att lira lite. Så tjena tjena. Anytime.